Har vi Tabergstoppen i Småland förstås. Där har vi restaurangen där uppe. Och så här ser det ut nedanför. Och härifrån ska man tydligen se ungefär 7 mil åt alla håll. Där borta någonstans så ska vi nog se. Ja, vi ser nog till Vättern här. Det kommer en liten tall i vägen här. Men det är en bra bit.